Det är ett viktigt perspektiv du lyfter. Tack för att du tar upp det. Jag tar naturligtvis med mig det. Lovar du att BB förblir öppet? Finns det något rimligt sätt att bygga vidare på det vi har tillsammans? Vad betyder alla stora ord som trygghet, ansvar, rättvisa och frihet?